man sett på fan. Öst och Hedberg, vi hemliga polisen för första gången utan lösskägg. Har ni haft den där personalfesten nu? Personalfest? Personalfest? Nej, men var det inte en lämplig lokal ni letade efter? Vi såg er utanför ett beryktat ställe på Östermalm här om natten. Ett verkligt tillhåll. Som vi riktiga poliser skulle säga. Vi trodde möjligen att SÄK skulle ha personalfest och att ni tillhörde festkommittén. Begriper inte vad jag snackar om. Vi har i alla fall inte sett er, det är vi jävligt glada för. Nej, tacka fan för det. Vi är ju spanare. Ser man inte synas. Spans valspråk. Har häktets klientel verkligen tillstånd att vara här i polisernas omklädningsrum? Somliga lär visst ha det. De allra skitigaste. Och särskilt i spans. Hä? Tror du att de är något? Vad menar du? Nej, det är inget.